köpa. Här kommer den i alla fall. Det är alltså Ljungberg som ska lägga straffen med Zlatan, Solbollen och Ljungberg. Han är skadad, han är skadad igen! Och alla omkring, de gnäller ingenting. Och som vi berättat tidigare så kommer Fredrik Ljungberg inte att spela kvällens träningslandskamp på grund av skada. Jag tror jag måste vila. Kan inte vara med. Jag har en liten känning. Det ömmar i en led. Och även om jag spelar i mitt klubblag Arsenal, så ont jag har, ont jag har, ont. Jag kan inte vara med på någon träningslandskamp. Jag säger jag har ont, jag har ont, jag har ont. Sopgäng, jag kanske får kramp. Och alla omkring, de gnäller ingenting. Jag har ont. Bollen till Ljungberg som haltar lite lätt, missar bollen. Ljungberg faller ihop och skadar igen. Och nu bärs han ut på bordet, nu en gång. Han spelar med skavanker, kanske skrubbsår på ett lår. De har inget att förlora. Men stjärna ut på bår. Men jag är en stjärna. Vill gärna vara svår. Oh! Ont jag har, ont jag har, ont. Jag kan inte vara med på någon träningslandskamp. Jag säger jag har ont, jag har ont, jag har ont. Särskilt när vi möter sopgäng. Jag kanske får kramp. Och alla nästan brutit handen här och sen har jag allmänt ont. Jaha, ja, men vadå, kan inte du vara med i EM nu då eller? EM? Är det nu? Herregud, nu känner jag mig piggare genast. Alltså, vad skulle jag skriva nästan? Ont, inte ont, inte ont. Vilken tur, för det är EM och jag vill vara med. Nu har jag inte ont, inte ont, inte ont. Ett mirakel faktiskt, självklart så ska jag vara med. Och alla omkring. Kan du komma hit lite grann här? Det känns inte riktigt bra, det högerlåret, det stramar här, alltså det är, nej jävla. Vänsterlåret är det, just det, hur fan, eller vad, vilket lår var det? Ja, sanningen att säga så har jag jävligt ont har jag, fast i vaden. Vaden är det. Ska vi ta en fika eller? Morgongängets bästa, party lördag, Radio City 107,3.